Socialutskottets betänkande 25, en samlad strategi för alkohol, narkotika, dopnings, tobakspolitiken samt spel om pengar 2022-2025. Och första talare här är Jasmine Bladelius, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Sverige har sedan 2011 haft en samlad strategi för alkohol, narkotika, dopnings- och tobaksfrågor, den så kallade ANDT-strategin. Den har varit ett viktigt arbets- och styrdokument på såväl nationell som på regional och kommunal nivå. Den syftar framförallt till att skydda våra barn och unga mot skadliga effekter orsakade av de olika produkterna och har haft en stödjande funktion. Inte minst så har den använts i det viktiga förebyggande arbetet på de olika nivåerna ute i kommuner, landsting, länsstyrelser, berörda myndigheter och i civilsamhället. Den har helt enkelt varit vägledande för alla de aktörer som omfattas av den och har varit väl förankrad. Den 18 mars förra året så beslutade regeringen att lägga fram ANDTS-strategin för åren 2021-2025 som en proposition och inte som en skrivelse till riksdagen. Propositionen innehöll nämligen ett reviderat övergripande mål för ANDTS-politiken och 7 långsiktiga mål som angav riktningen för ANDTS-politiken i sin helhet. Propositionen omfattade även spel om pengar, narkotika, klassade förskrivna och icke-förskrivna läkemedel och en utvidgning av tobaksbegreppet till att också inkludera nikotinprodukter. Förslag som varit mycket efterlängtade. Dessvärre så fanns en avsaknad av parlamentariskt stöd för regeringens förslag till ny ANDTS-strategi i riksdagen och därför avslogs både propositionen och regeringens förslag till nytt övergripande mål. Jag har tidigare i denna kammare konstaterat att detta var mycket beklagligt eftersom att avsaknaden av en strategi faktiskt försvårar arbetet med frågorna, vilket naturligtvis ytterst drabbar samhällets allra mest utsatta, inte minst våra barn och unga. Nu har regeringen återkommit till riksdagen med en skrivelse och det är också den som vi debatterar här idag. Varför regeringen valt att lägga fram en skrivelse till riksdagen istället för ytterligare en proposition handlar faktiskt till mångt och mycket om svårigheterna i att gå en spretig riksdag till mötes. För det var inte så att de partierna som röstade ner propositionen vid förra tillfället gjorde det på gemensamma grunder. Regeringen gör också bedömningen att det inte idag finns tillräckligt med beredningsunderlag för att kunna ändra ett övergripande mål i den riktning som en majoritet i denna kammare ville. Det vill säga att ta fram ett nytt övergripande mål som beaktar varierande skadeverkningar. Därför har regeringen bland annat gett Folkhälsomyndigheten, Socialstyrelsen och Statens beredning för medicinsk och social utvärdering, SBU, i uppdrag att sammanställa och tillgängliggöra kunskap om de olika tobaks- och nikotinprodukternas skadeverkningar. För att ta fram det kunskapsunderlag som behövs för att kunna ta ställning till riksdagens tillkännagivande. Så mot bakgrund av att riksdagen bett regeringen att skyndsamt återkomma med en ny strategi och också det faktum att beredningsunderlag för ett nytt övergripande mål faktiskt saknas så har regeringen nu lagt fram strategin till riksdagen i form av en skrivelse. Det övergripande målet i den nya strategin är ett samhälle fritt från narkotika och dopning med minskade medicinska och sociala skador orsakade av alkohol och spel om pengar samt ett minskat bruk av tobaks- och nikotinprodukter. Det övergripande målet föreslås också kompletteras med en målstruktur med 7 långsiktiga mål som anger riktningen för ANDTS-politiken i sin helhet. Målen omfattar tillgångs- och tillgänglighetsbegränsande arbete, skydd av
barn och unga, förebyggande arbete, tidiga insatser, vård och behandling och riktlinjer för samarbetet med andra länder, inte bara inom EU också, utan också internationellt. Till målen knyts också prioriterade insatsområden som ska vägleda arbetet under strategiperioden. Vi gör bedömningen att arbetet med narkotikaprevention måste förstärkas. Därför har strategin också ett ökat fokus på just narkotikaprevention med brottsförebyggande och brottsbekämpande insatser som bidrar till strategins mål. Vi anser också att det övergripande målet för narkotikapolitiken, ett narkotikafritt samhälle, bör följas av en nollvision som innebär att ingen ska dö till följd av läkemedels- och narkotikaförgiftningar. Regeringen har också gjort bedömningen att narkotikadefinitionen också ska omfatta narkotikaklassade läkemedel och att tobaksbegreppet också ska utvidgas till att omfatta andra nikotinprodukter. Fru talman, för oss socialdemokrater är ANDTS-politiken oerhört viktig. Den är viktig för att säkerställa att barn inte ska behöva växa upp eller fara illa av vuxnas drickande eller missbruksproblem. Den är viktig för att varenda en människa som dör av läkemedels- eller narkotikaförgiftning är en för mycket. Den är viktig för att barn och unga inte ska lockas till att börja använda nikotin eller tobak eller fastna i ett skadligt missbruk. Den är viktig för att vi måste bli bättre på att förstå men också förebygga den förödande ohälsan, den personliga och samhälleliga förstörelsen, de enorma kostnaderna, den ökade brottsligheten som orsakas av alkohol, narkotika, dopning, tobak, nikotin och spel om pengar. Den är också viktig för att ha förståelse för, men också för att kunna stå emot industrins enorma påverkanskrafter. Fru talman, jag är stolt över regeringens restriktiva alkoholpolitik och folkhälsobaserade narkotikapolitik. Jag är glad över de viktiga steg som nu tas för att ingen ska dö till följd av läkemedels- och narkotikaförgiftningar och att tobaksbegreppet nu äntligen också utökas till att omfatta nikotinprodukter. Jag är också väldigt glad över att också i vår ANDTS-politik så har vi barnen och de unga för ögonen. De allra viktigaste vi har måste vi skydda. Avslutningsvis, fru talman, jag vet att strategin varit efterlängtad av alla de aktörer som berörs av den i sitt dagliga arbete. Och jag är också glad över att de nu kommer kunna använda den här i sin vardag. Jag vill med detta yrka bifall till vår reservation nummer 1. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och nästa talare är Johan Hultberg, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, nu har vi att debattera betänkandet då som behandlar regeringens skrivelse En samlad strategi för alkohol, narkotika, doping, tobakspolitiken samt spel om pengar för perioden 2022-2025 samt då de motionsförslag som har väckts med anledning av regeringens skrivelse. Fru talman, regeringen förtjänar mycket hård kritik för sin skrivelse. Skrivelsen är ett uttryck för en anmärkningsvärd nonchalans från regeringens sida. En nonchalans gentemot riksdagen och de beslut som riksdagen har fattat. Det är naturligtvis allvarligt utifrån ett demokratiperspektiv. Låt mig utveckla denna kritik. För nästan på dagen ett år sedan avslog en bred majoritet här i riksdagen regeringens förslag om en ny ANDTS-strategi. Vi, en majoritet här i Sveriges högsta beslutande organ, gav regeringen bakläxa. Varför? Därför att regeringens strategi inte höll måttet. Vi riktar också tydliga uppmaningar till regeringen om vad regeringen borde göra. Tydliga uppmaningar om hur ANDTS-politiken bör förändras och utvecklas. Vi krävde att regeringen snabbt skulle återkomma till riksdagen med förslag
till en reviderad och förbättrad ANDTS-strategi som tydliggör de olika insatser som måste vidareutvecklas och genomföras samt var ansvaret ska ligga. Vidare ställer sig en majoritet här i riksdagen sig också bakom Moderaternas förslag om ett nytt övergripande mål för ANDTS-politiken. Ett mål som, när det gäller tobak, behöver fokusera på att minska skadorna och som således behöver beakta och ta hänsyn till att olika tobaks- och nikotinprodukter kan orsaka olika stora skadeverkningar. Men fru talman, regeringen har inte gjort vad riksdagen har krävt. Istället för att återkomma till riksdagen med ett nytt förslag till ANDTS-strategi har regeringen blott lagt en skrivelse på riksdagens bord. I en skrivelse finns inga förslagspunkter. Riksdagen kan varken bifalla eller avslå den, blott lägga skrivelsen till handlingarna. Trots det, fru talman, så menar regeringen, liksom Socialdemokraterna i utskottet, att riksdagens tillkännagivande om att regeringen skulle återkomma med ett förslag till en reviderad och förbättrad ANDTS-strategi är tillgodosedd och slutbehandlat. Man häpnar. Regeringen obstruerar medvetet. Det var ingen redogörelse som regeringen skulle återkomma med, utan ett förslag till en ny strategi, inklusive ett nytt övergripande mål. Därför innehåller betänkandet som vi nu debatterar ett nytt tillkännagivande till regeringen om att regeringen skyndsamt bör genomföra de beslut som riksdagen fattade den 15 juni 2021 om ANDTS-strategin. Regeringen får alltså bakläxa på sin bakläxa. Jag vill i detta sammanhang understryka vikten av ett nytt övergripande mål. Ett mål som tar hänsyn till de varierande skadeverkningar som olika tobaks- och nikotinprodukter kan orsaka. Vad riksdagen i klartext kräver är att alla tobaks- och nikotinprodukter inte ska dras över en kam. Det övergripande målet avseende tobaks- och nikotinprodukter bör vara samma som det mål som regeringen anser bör gälla för alkohol och spel om pengar, nämligen att minska de sociala och medicinska skadorna. För att minska de tobaksrelaterade skadorna måste vi stärka det förebyggande arbetet och fortsatt fokusera på att minska den traditionella rökningen. Det gör man inte genom att som regeringen jaga snusare eller genom att införa smakförbud på e-cigaretter. Fru talman, vid sidan om tillkännagivandet om att regeringen skyndsamt bör genomföra de beslut som riksdagen redan har fattat riktar vi också två nya tillkännagivanden till regeringen. Tillkännagivanden som faktiskt kan beskrivas som livsviktiga. Det handlar nämligen båda två om att angripa Sveriges mycket höga narkotikarelaterade dödlighet. Vi moderater har länge drivit att Sverige borde ta fram en särskild överdosstrategi. Erfarenheter från vårt grannland Norge visar att en sådan strategi kan vara en viktig och framgångsrikt verktyg för att minska den narkotikarelaterade dödligheten. Fru talman, vi moderater, ja, vi har många förslag och många reservationer i detta betänkande, men för tids vinning yrkar jag bara på reservation 42 som innehåller förslag om att ta fram just en överdosstrategi, men också om att ta fram ett tydligt mål, konkreta åtgärder och en systematisk modell för uppföljning och utvärdering av suicidprevention. Vad som konkret är viktigt för att minska antalet överdoser för att därmed rädda liv är att öka tillgängligheten till naloxon som ett läkemedel för att häva överdos. Om just precis detta handlar det ena av de två tillkännagivandena som socialutskottet nu vill rikta till regeringen. Det andra handlar om att se över hur vård och behandling för skadligt bruk och beroendesjukdom kan bli mer tillgänglig inom kriminalvården. Den svenska missbruks- och beroendevården måste bli både bättre och mer tillgänglig. Därför har vi moderater drivit på för att se över hur vårdgarantin för personer med beroendesjukdom kan förstärkas. Den som har ett beroende och som behöver hjälp måste snabbt få det när viljan och motivationen finns. Personer intagna inom kriminalvården har ofta missbruksproblem. Faktum är att kriminalvården bedömer att en majoritet av deras klienter på såväl anstalter som inom frivården har ett missbruksproblem och vanligtvis med narkotika. Därför är jag glad över det tillkännagivande som vi nu gör.
Jag hoppas dock att detta bara är ett första steg. Vi moderater har nämligen lagt flera konkreta förslag för att förbättra tillgången till beroendevård för intagna inom kriminalvården. Idag är ett problem att samverkan mellan kriminalvården och den intagnes hemregion allt för ofta brister. Därför vill vi få till en överenskommelse mellan å ena sidan kriminalvården och å andra sidan regionerna genom Sveriges kommuner och regioner för att säkerställa att alla kriminalvårdsklienter, oavsett vilken region eller kommun de råkar bo i, ges tillgång till vård och behandling utifrån och i enlighet med de nationella riktlinjerna för vård och stöd vid missbruk och beroende. Vi vill också att regeringen utreder om det inte vore ändamålsenligt att ge kriminalvården i uppdrag att själva få bedriva beroendevård och hur ett sådant uppdrag i så fall skulle kunna utformas. Fru talman, jag ser att tiden för mitt anförande i denna debatt nu är räknad. Jag hinner därför inte lyfta alla andra förslag som vi moderater har för att utveckla politiken avseende alkohol, narkotika, doping, tobak och spel om pengar. Vad jag dock avslutningsvis vill ha sagt är att det är tur att tiden också är räknad för den här mandatperioden och förhoppningsvis också för den sittande regeringen. Sverige behöver uppenbarligen en ny regering för att få på plats en ANDTS-strategi värd namnet. Och fru talman, avslutningsvis så vill jag faktiskt också ge en känga till Miljöpartiet. Återigen så konstaterar jag att Miljöpartiet inte deltar i socialutskottets debatt. Det gjorde Miljöpartiet inte heller igår när viktiga frågor om unga vid Statens institutionsstyrelse särskilda ungdomshem debatterades. Eller när viktiga förslag om att stärka den personliga assistansen debatterades igår. Eller när vi förra veckan debatterades propositionen om samlad vård- och omsorgsdokumentation. Jag tycker det är ett sorgligt att se att Miljöpartiet inte tycker att de här frågorna är viktiga nog för att delta i debatten. Och för det tycker jag faktiskt, fru talman, att de förtjänar kritik. Tack. Tack så mycket. Och nästa talare är Klara Aranda, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, efter att en riksdagsmajoritet avslog regeringens förslag gällande en ny strategi för ANDTS-politiken den 15 juni 2021 är det nu tid för oss att debattera den skrivelse som regeringen lämnat på riksdagens bord. I och med att ANDTS-strategin avslogs framförde riksdagen sin mening och riktade tillkännagivanden till regeringen. Utöver tillkännagivandet om en reviderad strategi tillkännagav även riksdagen ytterligare förslag på åtgärder. Ett av de tillkännagivanden som riktades var att regeringen bör återkomma med ett förslag till nytt övergripande mål som tar hänsyn till de varierande skadeverkningarna som olika tobaks- och nikotinprodukter kan orsaka. Det riktades även ett tillkännagivande om att regeringen bör ge Socialstyrelsen i uppdrag att klargöra de gradskillnader av ANDT-produkters skadeverkningar som är vetenskapligt påvisade. I skrivelsen framför regeringen att man har givit Folkhälsomyndigheten, Statens beredning för medicinsk och social utvärdering samt Socialstyrelsen i uppdrag att sammanställa och tillgängliggöra kunskap om skadeverkningar för olika tobaks- och nikotinprodukter. Detta med syftet att regeringen ska kunna ta ställning till riksdagens tillkännagivanden dels som ett nytt övergripande mål där hänsyn tas till de varierande skadeverkningarna som olika tobaks- och nikotinprodukter kan orsaka. Dels till tillkännagivandet om att regeringen bör ge Socialstyrelsen i uppdrag att klargöra de gradskillnader av ANDT-produkters skadeverkningar som är vetenskapligt påvisade. Regeringen gör då bedömningen att ytterligare beredningsunderlag avseende kunskapsläget vad det gäller gradskillnader mellan olika tobaks- och nikotinprodukters skadeverkningar och hälsoeffekter krävs för att kunna genomföra en ändring av det övergripande målet. Sverigedemokraterna anser att det finns både skäl och utrymme för att förtydliga det här uppdraget ytterligare. Vi föreslår därför att regeringen bör ge berörda myndigheter i uppdrag att utveckla en risktrappa. Detta för att på ett enkelt och överskådligt sätt illustrera olika tobaks- och nikotinprodukters hälsorisker.
Vi menar att det är viktigt att produkternas skadeverkningar sätts i relation till varandra, det vill säga genom en relativ skadegrad istället för att uttryckas i absoluta tal. För att vetenskapligt påvisade gradskillnader ska kunna bedömas, både på ett korrekt och på ett säkert sätt, ser vi stora fördelar med att berörda myndigheter uppdras att gå igenom all relevant svensk och internationell forskning som finns att tillgå på området. Vi menar att det är klokt att beakta expertutlåtanden och kunskapsöversikter internationellt för att säkerställa att det samlade kunskapsunderlag som sammanställs också baseras på bred internationell expertis. Regeringens åtgärder går i viss mån i rätt riktning, fast vi menar att det krävs mer. Att regeringen bör förtydliga uppdraget till berörda myndigheter utifrån vad jag har anfört. Detta för att så träffsäkra och bra beslut som möjligt ska kunna fattas ur ett folkhälsoperspektiv. Fru talman, man räknar idag med att omkring 310 000 svenskar är alkoholberoende. Och det är drygt 20%, det vill säga upp till 430 000 barn i vårt land som någon gång under uppväxten har haft minst en förälder med alkoholproblem. Det är alltså så mycket som vart femte barn som drabbas. Det är cirka 15%, alltså runt 320 000 barn i Sverige, som har påverkats negativt i någon utsträckning av att växa upp med minst en förälder som har alkoholproblem. Och det är omkring 10%, det vill säga cirka 215 000 barn i Sverige, som uppger att de har drabbats mycket negativt av förälderns eller föräldrarnas alkoholmissbruk. Faktum är att väldigt många barn i Sverige är utsatta för problem som är relaterade till föräldrars eller vårdnadshavares konsumtion av alkohol. Trots att forskning som fokuserar på hur alkohol påverkar andra individer än den som dricker har ökat under senare år, så är detta fortsatt ett mycket eftersatt forskningsområde. Vi behöver ta krafttag för att förhindra att barn ska behöva växa upp med föräldrar som har alkoholproblem. Preventiva insatser är därför enormt viktiga. Och det här är en av så många anledningar till att vi behöver ett nationellt kompetenscentrum för ANDTS-prevention. Vi hoppas att regeringen inser vikten av att snarast verkställa det tillkännagivande som riksdagen har riktat i frågan. Nu har regeringen i skrivelsen aviserat för att man avser att återkomma till riksdagen gällande just det tillkännagivandet. Så detta är en fråga som vi noggrant kommer att följa. Fru talman, jag vill även avslutningsvis lyfta det faktum att en majoritet av utskottet ställt sig bakom tillkännagivandet om att regeringen bör se över hur vård och behandling för skadligt bruk och beroendesjukdom kan bli mer tillgänglig inom kriminalvården. Det här är ett steg i rätt riktning. Sverigedemokraterna delar uppfattningen om att kriminalvården behöver ges bättre förutsättningar att erbjuda vård och behandling. Och vi menar också att det är ett viktigt steg för att skapa förändring och öka förståelsen för att personer som lever med ett skadligt bruk eller en beroendesjukdom också ofta har en förhöjd risk för exempelvis olika former av psykisk ohälsa. Och med det sagt så vill jag ställa mig bakom reservation nummer 5 i betänkandet. Tack så mycket. Yrka på alltså. Ja, tack för det. Tack. Nästa talare är Anders W. Jonsson, Centerpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Så ska vi nu återigen då ha en debatt kring ANDTS. Det var ju så, precis som många har sagt, att regeringen la en proposition på det här området för ett år sedan. Och jag vill hålla med den socialdemokratiska ledamoten som säger att det här är ett otroligt viktigt dokument. Det är ett styrdokument för alla i Sverige som jobbar med förebyggande inom det här området. Och då är det ju desto mer beklagligt, skulle jag säga, att efter att riksdagen för ett år sedan avslog propositionen så väljer då regeringen inte att ha dialog med socialutskottet utifrån att hitta en majoritet för det här väldigt viktiga dokumentet. Utan istället gör man så att man lägger fram det som en skrivelse. Och för de som lyssnar på debatten så är det så att en skrivelse, den kan inte riksdagen göra annat än att lägga den till handlingarna. Däremot en proposition kan man ju faktiskt avslå. Jag kan säga
fru talman, att hade det här varit en proposition, då är jag helt övertygad om att den, precis som för ett år sedan, hade blivit avslagen. Och det är lite förvånande att regeringen inte ser möjligheten att skapa en bred majoritet här. Desto bättre är det så att på det här området så finns det ju ett antal positiva signaler. Om man tittar på de här ingående delarna, så A står ju för alkohol, och där har vi ju sedan många år tillbaka en positiv utveckling vad det gäller att totalkonsumtionen i Sverige minskar. Började minska tidigt 2000-tal bland ungdomar, vilket var mycket glädjande. Men kort därefter så började det också minska vad det gällde vuxna. Det finns egentligen ingen som vet vad det här beror på, men utvecklingen är positiv. Och den har ju skett i en tid då vi har haft en kraftig liberalisering på det här området. Tillgängligheten har ökat, enkelt att beställa från utlandet. Marknadsföringen har varit ganska fri i media, men trots det är en vikande tendens. Icke desto mindre så har vi ju problem på det här området också. Och det handlar ju om de som har ett riskbruk och de som faktiskt är fast i ett beroende i alkohol. Därför att där får det ju, även om totalkonsumtionen sjunker, får det ju förödande konsekvenser. Och här har vi efterlyst att inom ramen för strategin så borde det ju finnas betydligt tydligare anvisningar hur vi ska jobba för att ge de människor som har ett alkoholberoende, eller för den delen ett riskberoende, hjälp med hur man kan komma ur det och hur man kan hantera det. Det saknar vi, fru talman. Det andra området där vi har en positiv utveckling, det är ju vad det gäller rökningen. Där har vi ju i Sverige en internationellt sett väldigt låg förekomst nu av att man röker tobak. Det ligger ju nere på olika mätningar med 7-8%, och det är ju oerhört glädjande siffror, beroende på att just bruket av tobak i form av rökning får ju förödande konsekvenser och är orsaken till en väldigt stor belastning i det svenska sjukvårdssystemet. Och där sjunker det och fortsätter att sjunka. Men även här så har ju riksdagen då efterlyst ytterligare åtgärder för att minska rökningen. Här borde man ju fokusera på det som är verkligt farligt, som verkligen utgör ett hälsohot, nämligen rökningen. Jag är ju den första att säga att andra nikotinprodukter, typ snus och e-cigaretter och så vidare, det är definitivt inga hälsoprodukter. De har också, vilket har visat sig framförallt under senare år, negativa effekter på hälsan. Men det är trots allt så att det är rökningen som är den riktigt stora faran för folkhälsan och inte minst för individen. Från debatten för ett år sedan, så den främsta kritiken gentemot regeringen, det handlar ju om narkotikapolitiken, där regeringen är helt låst vid att bara prata om nollvisionen. Och det är bra att vi ska se till att vara förebyggande, att så få människor som möjligt ska fastna i ett narkotikaberoende. Och där ligger vi ju i Sverige på ganska låga nivåer internationellt sett. Men problemet är ju det att i Sverige, de människor som faktiskt får ett narkotikaberoende, där är vi oerhört dåliga på att se till att de får vård och behandling som gör att de faktiskt överlever och att de inte drabbas av svåra sjukdomar. Och där är det ju så, vilket jag flera gånger har sagt från den här talarstolen, att Sverige har bland de högsta dödligheterna inom EU vad det gäller människor som faktiskt har ett narkotikaberoende. Och det här är helt och hållet oacceptabelt. Och det kan man ju också se från riksdagens sida nu i att de tillkännagivanden som vi kommer att lyfta gentemot regeringen, det är ju på två områden, ytterligare frånsett de som kom förra året. Och det handlar just om att se till att man inom kriminalvården, där ju många har ett narkotikaberoende, kan erbjuda en betydligt bättre vård. Och dessutom att man ser till att öka tillgången till naloxon och ser till att det kan användas mer. Men det är ju här som regeringen, och snart är det ju bara Socialdemokraterna som har den här oerhört märkliga låsningen i de här frågorna. Därför att det är ju så att Världshälsoorganisationen och dessutom nu vår egen expertmyndighet, Folkhälsomyndigheten, säger att det är dags att vi i Sverige börjar fundera på om kriminalisering av själva bruket faktiskt kan vara en av orsakerna till den höga dödligheten. Och det här vägrar den socialdemokratiska regeringen att ta till sig. Man tror och man tycker och man tar inte reda på fakta, utan låser sig vid en diskussion kring nolltoleransen. Det här är djupt olyckligt, och jag hoppas verkligen att under kommande år att vi kan hitta en samsyn i det här, där vi tar till oss vad forskningen visar, vad
expertisen visar och inte minst vad vår egen expertmyndighet Folkhälsomyndigheten pekar på. Jag står bakom de reservationer vi har från Centerpartiets sida men vill yrka bifall till reservation 40. Tack. Tack så mycket. Och nästa talare är Karin Rågsjö, Vänsterpartiet. Varsågod. Fru talman, jag har arbetat med de här frågorna, alkohol och narkotika, i hela mitt liv. Och det här är frågor som för mig är oerhört viktiga också för mitt parti. Det fattas ju lite nya tag, tycker vi, i regeringens ANDTS-strategi. Det tyckte vi från början. Men det är så här, fru talman, att ingen strategi i världen kan rädda en välfärd med för många revor. En förskola med för få pedagoger, en skola där barn inte får den hjälp de ska ha, relativ barnfattigdom, för få socialarbetare på fältet och en narkotikapolitik som under de senaste decennierna inte tagit hänsyn till att Sverige under perioden 2006-2019 hade en dödlighet i läkemedels- och narkotikaförgiftningen med 79%. Man kan ju säga, precis som Anders W. Jonsson från Centerpartiet, att narkotikapolitiken inte liksom håller ihop längre. För Vänsterpartiet tyder detta uppraderande, som ni gör, av polisiära insatser på brist på kunskap om hur problemet behöver angripas från två håll. Det krävs en genomlysning av vilka insatser som behövs tidigt inom skola och socialtjänst. Det saknas konkreta förslag på vad som ska göras och hur det ska genomföras. Fru talman, Socialstyrelsen har gjort en studie på drygt 6 000 barn och unga vuxna som lagfördes för narkotikabrott 2017. De flesta hade inte gripits för narkotikabrott tidigare. Däremot var många kända inom socialtjänsten, inte för narkotikaproblem, utan det var snarare för problem där de hade ingen behörighet till gymnasiet. Många hade debuterat tidigt med normbrytande beteende. Förekomsten av psykisk ohälsa var väldigt stor. Antalet lagföringsförslag för brott mot narkotikastrafflagen som rör unga har ökat på senare år. Och den rättsliga reaktionen för barn är oftast en vårdinsats och för unga vuxna böter. Men, fru talman, återfallsfrekvensen är hög, visar den här studien från Socialstyrelsen. Och narkotikaproblem behöver uppmärksammas så tidigt som möjligt för att kunna motverka en fortsatt negativ utveckling. Där lägger vi vårt fokus. Enligt Vänsterpartiet bör det förebyggande arbetet stärkas och insatser särskilt riktas för att nå unga som befinner sig i riskzon. Regeringen behöver ta fram nationella evidensbaserade metoder för att nå målgruppen unga i riskzon. Och jag yrkar därför på reservation 27. Detta känns livsnödvändigt. Att misslyckas i skolan, det är en tydlig indikation på en ökad risk för beroende. Det här är en klassfråga. Förskolan och skolan måste sätta in insatser tidigt om de ser att barnen mår dåligt eller inte hänger med. Här behöver även barnavårdscentraler, skolhälsovård stärka sitt arbete med skolan och förskolan. Regeringen borde ta fram nationella riktlinjer för att stärka samverkan mellan barn och skolhälsovård samt skola och socialtjänst. De här problemen har varit kända länge. Strategin saknar, tycker vi, också en redogörelse för vad som har hänt inom olika områden och en analys av om på vilket sätt arbetet faktiskt har varit framgångsrikt inom samtliga de här områden vi diskuterar idag. Endast metoder som bygger på kunskap, beprövad erfarenhet och evidens ska erbjudas personer med beroende eller risk för att utveckla beroende och särskilt fokus på förebyggande insatser. I synnerhet bör nationella program utvecklas i syfte att ge stöd till unga vuxna som befinner sig i riskzon. Vi vill att regeringen ger ett uppdrag åt Folkhälsomyndigheten och det ville vi också tidigare i vår motion till propositionen och inrätta ett kansli som tar fram en implementeringsplan för förebyggande verksamhet och sprider forskning inom området. Fru talman, Vänsterpartiet anser, som ni säkert vet, att det inte ska vara kriminellt att vara påverkad av narkotika i blodet. Däremot anser Vänsterpartiet att tillverkning, försäljning och innehav av narkotika ska vara olagligt, självklart. FN, som tidigare har kritiserat den svenska narkotikapolitiken, uppmanar samtliga medlemsstater att avkriminalisera narkotikabruk eftersom man har sett att ett bestraffande narkotikapolitik inte minskar vare sig införsel, tillgång eller brukande och ökar dessutom dödligheten.
Med dagens lagstiftning finns det en uppenbar risk att polisen lägger ner mer resurser på att beivra brottslighet som rör eget bruk än på de grovt kriminella som tjänar mycket stora pengar på narkotikaförsäljning. Och det här har också andra tittat på. Sveriges kommuner och regioner har begärt en utvärdering av narkotikastrafflagen. Folkhälsomyndigheten har begärt det. Samsjuklighetsutredningen, en mängd forskare och politiska partier. Men regeringen vägrar konsekvent att just vända på just den här stenen. Det pratas ju mycket om att vända stenar och jag föreslår att man vänder lite på den här stenen. Och skulle det visa sig att kriminalisering var ett väldigt bra grepp, ja, då skulle vi känna så här inom vänstern att ja, men då så. Då kör vi det här. Då fortsätter vi. Men man ska undersöka saker som man inte har koll på. Det tycker jag är viktigt, fru talman. Andra insatser för att minska risken för narkotikarelaterad dödlighet, det är att utveckla och bedriva sprutbytesverksamhet. Göra naloxon tillgängligt överallt i varje region för breda grupper. För det räddar liv. Och det handlar om opioider och exempelvis morfin och heroin. Och då måste vi också följa upp det här, hur det går. Det är ganska självklart. Själv var en av dem som drev igenom sprutbyte i Stockholms kommun. Och det tog en väldig tid. Det var som att befinna sig i någon form av krig, i alla fall kulturkrig kan man väl säga. Och som sagt, och det var från början kompakt motstånd från både socialdemokrater och moderater. Men till slut hängde socialdemokraterna med. Och vips i vops så blev det sprutbyte. Kamp lönar sig. Alkohol, fru talman, det är inte vilken vara som helst. Alkoholen, det är ingen fråga som ska lämnas över till marknaden helt och hållet. Det här ska vara folkhälsoaspekter som ska styra alkoholpolitiken. Inte alkohollobbyn, inte alkoholindustrin. Ungefär 400 000 barn växer upp i familjer med riskabel alkoholkonsumtion. Ni vet, föräldrar som blir helt enkelt berusade på helgerna kanske och uppträder konstigt. Det skadar de här barnet. Och ungefär 100 000 barn har en situation där föräldrarna har kontakt med beroendekliniker, går i behandling och så vidare. Men det är bara 2-3 000 barn som får stöd av föräldrarna för sitt, när föräldrarna har beroende. Och många av de här barnen far väldigt illa. Och idag är det frivilligt för kommunerna att ge råd och stöd till barnen. Men där vi vill att regeringen utreder en lagstiftning. För det behövs för att barnen och unga till föräldrar med beroende och psykisk ohälsa ska få brett stöd och hjälpinsatser. Det ska inte vara fri lek. Spelmissbruk är utbrett. Det finns i alla samhällsklasser. Slår oerhört hårt. Över 70 000 personer har för tillfället stängt av sig genom det nationella avstängningsregistret spelpaus.se. De kan alltså inte spela då. Men i dagsläget finns det ingen insats som i uppsökande syfte kontaktar de här personerna som anmäler sig till registret och får erbjuda dem stöd och hjälp. Och enligt stödlinjen så är det så många som 58% som fortsätter att spela på olagliga sidor. Här finns det alltså en lucka i systemet som borde kunna täppas till genom införandet av bestämmelser om att utifrån uppgiften i registret kunna erbjuda stöd, behandling vid behov och hjälp från kommunernas skuldrådgivning. Det här är en jättefråga, det vet vi. Och det är en ganska, att vara spelmissbrukare kan man också göra undercover. Utan att någon får reda på det förrän man står på ruinens brant. Vi vill också utreda hur uppsökande arbete kan bedrivas för att intensifiera arbetet och nå spelberoende och erbjuda stöd. Det måste göras mycket mer på det här området. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och nästa talare är Pia Stensland, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, idag debatterar vi politiken kring ANDTS, alltså frågorna kring alkohol, narkotika, doping, tobak och spel om pengar. Och inledningsvis, Kristdemokraterna står ju bakom alla våra reservationer, men jag vill yrka bifall till vår reservation nummer 31. För att alla människor ska kunna växa upp och leva utan risk att skadas på grund av sitt eget eller andras bruk av ANDTS-produkter, då krävs det ett långsiktigt och uthålligt arbete utifrån tre perspektiv. Tillgänglighetsbegränsningar, effektivt preventivt arbete samt lättillgänglig och sammanhållen vård och behandling.
Vi vet också att narkotikahandeln är en ekonomisk motor för de kriminella gängen. Och dessutom är konflikter om narkotikahandel inte sällan bakomliggande orsaker till skjutningar och sprängningar. Det kan därför inte nog betonas hur viktigt det är med ett evidensbaserat narkotikaförebyggande arbete för att bekämpa grovt organiserad brottslighet. Och det är därför det som är så viktigt att ha ett tydligt politiskt ledarskap och en ändamålsenlig ANDTS-strategi för att arbetet inom området ska vara framgångsrikt. Och här har ju tyvärr regeringen misslyckats. Fru talman, den första strategin inom ANDT-området den togs fram 2011 under ledning av den dåvarande kristdemokratiska och folkhälsominister Maria Larsson. Den senaste ANDT-strategin den löpte ut vid årsskiftet 2020-2021. Men när regeringen väl presenterade ett nytt förslag till strategin för riksdagen under våren 2021, då var det dessvärre en undermålig produkt. Det var otydlig, saknade konkreta insatser för hur Sverige ska kunna minska det mänskliga lidandet och de negativa samhällseffekterna som är kopplat till ANDTS. Fru talman, att släppa igenom en dålig strategi här i riksdagen bara för att ha en strategi, ja, det vore ett svek, inte minst mot alla de barn som växer upp i familjer där det finns problematik med alkohol och narkotika. Kristdemokraterna yrkade därför på att regeringens förslag till strategi skulle avslås och ville också en mängd konkreta förslag kring delar som vi anser behöver prioriteras för att strategin ska bli ett konkret verktyg för att vi ska proaktivt och långsiktigt stärka och intensifiera arbetet inom ANDTS-området. Detta inkluderar politiska beslut inom ANDTS-området och insatser då på nationell, regional och kommunal nivå, men också att tillvarata det civila samhällets och dess expertis och insatser inom området. Vårt avslagsyrkande fick bifall här i riksdagen och också glädjande nog flera av de förslagen som vi hade lagt. Men, fru talman, efter att regeringen fick baksläxa så tog det 10 månader att återkomma till riksdagen med ett nytt förslag till ANDTS-strategi. Och jag hade då faktiskt förväntat mig att S-regeringen skulle ha förvaltat den tiden väl för att på bästa sätt förbereda och kanske till och med tillgodose de tillkännagivanden som de hade fått av riksdagen. Tyvärr så blev vi besvikna igen. För det första har regeringen valt att återkomma till riksdagen med en skrivelse istället för att lägga fram en proposition. Och det är problematiskt då en skrivelse har mer av en redogörande karaktär och den saknar förslag till riksdagsbeslut. I praktiken innebär det att strategin inte får en chans att bli fullt förankrad här i riksdagen. Och istället kommer Sverige nu ha en ANDTS-strategi som enbart Socialdemokraterna står bakom. Det är faktiskt en respektlös hantering av ärendet då ANDTS-frågorna kräver ett partiöverskridande stöd på ett nationellt plan för att arbetet inom området ska bli framgångsrikt och långsiktigt hållbart. För det andra har regeringen inte tillgodosett riksdagens tillkännagivande på ett tillfredsställande sätt och jag är därför glad över att en majoritet i riksdagen nu betonar återigen vikten av att regeringen skyndsamt genomför de beslut som riksdagen fattade för ganska precis ett år sedan. Jag är också glad över de nya tillkännagivande som ges. Inte minst att en majoritet ställer sig bakom det förslaget som Kristdemokraternas mensat parti la genom att förbättra tillgängligheten till beroendevård inom kriminalvården. Det är en jätteviktig del. Likaså att naloxon blir mer tillgängligt också utanför hälso- och sjukvård och de här delarna. Det är viktigt att anhöriga till personer med skadligt bruk och beroendesjukdom av opiater också få tillgång till naloxon. Det är livräddar, bokstavligt talat. Tyvärr så röstade Socialdemokraterna, eller kommer Socialdemokraterna rösta emot även dessa delar. Fru talman, jag vill ändå fokusera lite mer på det tidigare tillkännagivandet kopplat till Nationellt kompetenscentrum för ANDTS-provision. Och jag vill då påminna kammaren om hur tydligt socialutskottet var när det uppdraget gavs. Och jag citerar: utskottet vill understryka att det ANDTS-förebyggande arbetet på lokal och regional nivå ska bedrivas systematiskt med kunskapsbaserade metoder och insatser. Det kräver
att en aktör med expertis inom preventionsvetenskap ansvarar för samordningen av existerande metoder, vilket till exempel omfattar metodutveckling och kvalitetssäkring. Kompetenscentrumet Stockholm förebygger alkohol- och drogproblem, STAD, har under många år utvecklat evidensbaserade förebyggande metoder inom ANDT-området. Erfarenheter från STAD bör enligt utskottet samlas i ett nationellt kompetenscentrum. Ett sådant nationellt kompetenscentrum bör få uppdraget att förvalta, kvalitetssäkra och vidareutveckla framgångsrika ANDTS-förebyggande metoder. Uppdraget bör också innefatta att utbilda och sprida information om centrumets resultat. Genom ett nationellt kompetenscentrum för ANDTS-prevention kan de bästa förutsättningarna skapas för att uppnå det övergripande målet för strategin. En central utgångspunkt bör vara att det nationella kunskapscentrumet ska verka inom befintlig myndighetsstruktur. Regeringen bör utreda möjligheten att skapa ett nationellt kompetensutrymme i enlighet med vad som anförs ovan. Slutcitat. Fru talman, jag tror att alla kan hålla med om att riksdagen har varit väldigt tydlig med hur de anser att ett nationellt kompetenscentrum ska vara utformat. Och jag tycker därför att det är anmärkningsvärt att regeringen inte agerade direkt för att få ett kompetenscentrum på plats. Nej, istället valde regeringen att ge ett uppdrag till Folkhälsomyndigheten med syftet att lämna förslag på hur en långsiktig hållbar utveckling, förvaltning och spridning av kunskapsbaserade arbetssätt och metoder bör organiseras för att stödja det lokala och regionala ANTS-förebyggande arbetet. Fru talman, jag förstår faktiskt inte regeringens tvekan till att ge det aktuella uppdraget till STAD. I min roll som alkoholforskare var jag verksam vid Centrum för psykiatriforskning vid Karolinska institutet där också STAD har sin verksamhet. Och jag kan intyga att STAD är världsledande på alla delar att utveckla, utvärdera, kvalitetssäkra, förvalta och implementera effektiva metoder i samverkan med relevanta aktörer i samhället. De har effektiva metoder för att exempelvis alkohol ska serveras ansvarsfullt, för att minska bruk och skadeverkningar av narkotika i krogmiljö och av dopingpreparat på gym, för att stärka ungdomsmottagningarnas preventiva arbete och för att stödja barn som bor i familjer där det finns skadligt bruk. Det är bara några exempel, och STADs expertis är redan idag efterfrågad ifrån många kommuner och regioner runt om i landet och också internationellt. De har dock inte mandatet att agera fullt ut. Det här belyser vikten av att vi faktiskt behöver en ny regering som kan säkerställa att vi får de rätta metoderna och ett nationellt kompetenscentrum för plats. För fru talman, det handlar faktiskt om att förebygga så att barn och unga kan växa upp i trygghet och inte själva börja använda eller sälja narkotika. Det handlar om att hjälpa dem som själva har problem med skadligt bruk eller lever med beroendesjukdom. Det handlar i förlängningen om att minska skjutningarna, bryta gängkriminaliteten och ytterst om att rädda liv. Tack. Tack så mycket. Och på anförandet har Jasmin Bladelius, Socialdemokraterna, begärt replik. Varsågod. Tack, fru talman. Jag vill börja med att lyfta ledamot Stenslands enorma engagemang i de här frågorna och tacka för det. Vi är inte alltid överens, men en sak är säker. De här frågorna är viktiga för oss båda och för båda våra partier. Och det glädjer mig, för det här är frågor som behövs lyftas och behövs prioriteras. Jag måste också, eftersom att Pia Stensland, ledamot Pia Stensland, i sitt anförande talar som om det vore kutym att lägga propositioner på just det här området, passa på att förklara för de som lyssnar att det ju inte riktigt är så. Det lades en proposition första gången som den här strategin lades fram till kammaren 2011. Därefter har det ju lagts skrivelser till riksdagen, så det är inte så att det är kutym att lägga propositioner. Däremot, om man skulle vilja ändra till exempel ett övergripande mål, så bör man lägga det som en proposition. Och det var också det som regeringen hade ambitionen att göra, också la fram en proposition till riksdagens kammare. Det har ju också tidigare, både under ledamot Stenslands och tidigare ledamöter här i kammaren som har hållit anförande, låter det ju som att
det då fanns liksom en gemensam grund som man röstade ner den här propositionen på, att det därför skulle kunna vara lätt att lägga fram en ny proposition till riksdagens kammare som lite enkelt skulle kunna röstas igenom i riksdagens kammare. Men så är ju inte faktum, utan det var ju faktiskt så att det inte fanns någon gemensam grund att stå på. Så min fråga tillbaka till Pia Stensland är, om nu det var så viktigt att få igenom det här som en proposition, varför kom inte oppositionen överens då och la fram ett gemensamt förslag som hade kunnat röstas igenom i kammaren? Tack. Tack så mycket, Pia Stensland, Kristdemokraterna, varsågod. Tack fru talman och tack ledamot Blalenius för frågan och möjligheten att utveckla kring de här delarna. Jag vill också rikta mig tack till engagemanget som finns i de här frågorna, inte minst inom det civila samhället för de här delarna. Jag tycker så här att eftersom det faktiskt fanns en majoritet kring flera olika tillkännagivanden och att det fanns en sån skarp kritik till den förra propositionen och de delarna, det gör att det var otroligt viktigt att faktiskt komma tillbaka som en proposition så att vi kan hitta former för att samverka. Visst var det så att det inte var lika majoriteter kring alla tillkännagivanden som gavs, men det fanns dock majoriteter och tillkännagivanden. Så att jag skulle vända tillbaka frågan till ledamot Bladenius, varför räckte inte Socialdemokraterna ut handen och samtalade inom socialutskottet kring hur vi faktiskt kunde hitta en väg framåt i de här frågorna? För vi har ett väldigt gott samtalsklimat i vårt utskott, och jag hade uppskattat om ledamoten hade tagit initiativ och tagit tillvara på det. För det är så viktigt. Och jag vill återigen lyfta fram den här delen med ett nationellt kompetenscentrum. För det menar jag hade varit en lågt hängande frukt för regeringen att faktiskt verkställa. För det är så avgörande att de som arbetar med de här frågorna ute i på golvet, höll jag på att säga, men ute i kommuner och ute i regionen, människor som möter barn och ungdomar där det finns de här problemen, hur vi ska arbeta preventivt. Så varför har inte regeringen tagit de stegen som krävs för att faktiskt få ett nationellt kompetenscentrum på plats? Tack. Tack så mycket. Jasmin Bladelius, Socialdemokraterna, varsågod. Tack fru talman. Ja, men det är ju inte så att regeringen eller att jag som ledamot i socialutskottet med ansvar för de här frågorna, eller för den delen ledamot Pia Stensland, inte tycker att det vore bra om vi kom överens i de här frågorna. När det gäller just anledningen till att regeringen kommer tillbaka med en skrivelse istället för en proposition redogjorde jag för ganska väl, tycker jag, i mitt anförande. Det vill säga, det är svårt att så att säga samla så många olika spretiga förslag i ett nytt förslag som man då liksom förväntas ska gå igenom Sveriges riksdag, när man liksom inte ens i oppositionen som röstar ner propositionen kan komma överens om några konkreta förslag som vi borde förändra. När det kommer till de tillkännagivanden som har lagts, så när det kommer till de två tillkännagivanden som läggs här i kammaren idag, så skulle jag ändå vilja förklara, fru talman, att det är inte så att vi som socialdemokrater, eller för den delen regeringen, tycker att många av de förslagen är dåliga. Inte alls överhuvudtaget. Tycker också att det är viktigt och tror att det vore bra med till exempel ett nationellt kompetenscentrum. Tycker också att det är viktigt att exempelvis beroendevården fungerar och att den blir bättre. Vi tycker också att det är viktigt att naloxon når ut till fler personer så att vi kan se till att färre människor dör av narkotikaförgiftning, exempelvis. Det är också därför som vi har tagit de nödvändiga steg som krävs för att utreda de här frågorna. Samtidigt av de här frågorna ligger ju utredningar idag och är på väg fram till förslag. Det tycker jag är bra. Fru talman, jag är helt övertygad om att det finns många partier i denna kammare som tycker att det här är viktiga frågor. Jag är också helt övertygad om att vi kan komma överens framåt också om vi sätter oss ner och talar med varandra. Så att jag är öppen för att göra det, Pia Stensland. Tack så mycket, och då var det slutreplik för Pia Stensland, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, och tack ledamoten Bladelius för att du är öppen för att komma framåt i de här frågorna. För det är faktiskt avgörande. Men jag
är bekymrad över att det fanns majoriteter. Jag ser inte den spretigheten som ledamoten beskriver om den föregående hanteringen. Det fanns tydliga direktiv kring vad som skulle behöva förbättras. Och när jag tittar på en del som behövde förbättras i den förra strategin, det var ju att regeringen övervägde att göra flera olika insatser. I den strategin som nu ligger på bordet, där har man visserligen tagit bort de här överväganden. Men på samma sätt så har man tagit bort flera av de goda intentionerna som fanns vid överväganden. Det handlar exempelvis om att man i den tidigare versionen hade sagt om att man övervägde att se till att metoden krogen mot knark, som en väldigt effektiv metod för att i samverkan mellan restauranger, krogar, polis och samhällsaktörer minska både droganvändningen men också de skadliga effekterna som man ser inom samhället. Nu tog man bort det helt i strategin helt och hållet. Samtidigt som man inte går vidare med ett nationellt kompetenscentrum. För mig är det ytterst förvånande. Och jag, återigen fru talman, det här visar på att vi behöver en ny regering. Vi behöver en borgerlig regering som på allvar prioriterar de här frågorna och sätter de här frågorna i fokus. För det gäller inte minst för att minska den problematik som finns med narkotikan kopplat till den organiserade brottsligheten och de skjutningarna som vi ser. Det finns så starka kopplingar mellan narkotikahandel och den problematik som vi ser idag. Så ett starkare preventivt arbete för att fler inte börjar använda alkohol och narkotika. Det är det som krävs. Tack. Tack så mycket. Och då var det replikskiftet avslutat och vi återgår till talarlistan. Och nästa talare är Barbro Westerholm, Liberalerna. Varsågod. Fru talman, rubriken på det här betänkandet är ju en samlad strategi för alkohol- och narkotika-, dopnings- och tobakspolitiken samt spel om pengar. Men det här är ju ingen strategi. Vi efterlyste ju en sådan för ett år sedan. Det här är en redovisning av läget inom de olika områden som en sån här strategi ska innehålla. Vi ska ha en samlad strategi, men Liberalerna, vi har velat ha det upplagt på ett annat sätt. Nämligen en strategi mot beroendesjukdomar eller beroendeproblem. Det här med alla de här bokstäverna riskerar ju att man arbetar för stuprörsbetonat. Men det är ju samma del av hjärnan som påverkas av alkohol, narkotika, tobak, spel etc. Och här har vi också med en viktig del som inte finns med alls. Och det är ju läkemedelsberoende. Narkotikaklassade läkemedel inryms inte här. Men det är ganska så många, det visade Gerhard Larsson för nu drygt 10 år sedan, att det är väldigt många som är beroende och har fått läkemedlen antingen via förskrivande läkare eller på den illegala marknaden. Och det här att vara beroende, ja, det innebär ju ofrihet. Många säger så här, men det ska väl vara frihet att kunna välja hur man möter de här olika ämnena. Och problemet är ju här att vi inte vet vilka som blir beroende, vilka som har den här kanske genetiska utformningen av den här centrala delen av hjärnan som gör att den uppträder ungefär som hungriga fågelungar. När de inte får påfyllnad, då blir de riktigt besvärliga och gör sig till känna på ett sådant sätt att den enda lösningen för den människa som har utvecklat ett beroende måste fylla på med det ämne man har blivit beroende av. Och här blir det ju extra viktigt att förebygga att inte barn och unga kommer in i ett sånt här beroende. Och här menar jag att
Ja visst, tobaksrökning förorsakar cancer. Men kanske är det ännu allvarligare just det här beroendet och nikotinets påverkan på kärl i olika delar av kroppen med ökad risk för hjärt-kärlsjukdom. Det här är ju en gammal iakttagelse från 80-talet där faktiskt det var så att vi i Sverige var de första som tillsammans med danskarna som upptäckte nikotinets farlighet här i kärlsammanhang. Ja, nu så det här är ju då ett nytt betänkande, en regeringsskrivelse som kommer att läggas till handlingarna. Men jag hoppas ju ändå att allt det vi lyfter fram här och i form av reservationer, jag tror det är ju alltså 56 punkter som lyfts fram här, varav vi i Liberalerna har reserverat oss på 15. Och där vill jag just lyfta fram detta att de preventiva åtgärder för barn och unga som börjar röka och snusa före 18 års ålder och då inte använder i väldigt ringa omfattning nu. Tobaksrökningen har ju glädjande nog gått ner ganska drastiskt, men nikotinhaltiga produkter som det vita snuset som vi kanske debatterar på tisdag nästa vecka, det vet vi inte ännu, är en väldigt farlig inkörsport. Och därför så vill ju vi att skolan, ungdomsmottagningarna, hälso- och sjukvården ska ha ett tydligt uppdrag att arbeta då när det gäller att förebygga beroendesjukdomar av olika slag. Men där ju naturligtvis tobak och alkohol för unga människor är den främsta inkörsporten. Sen så efterlyste vi för ett år sedan en utvärdering av narkotikapolitiken som ju har ungefär 30 år på nacken. Vi har ju sett i socialutskottet hur viktigt det är att följa upp våra lagar. Och där är jag ju väldigt besviken på att inte direktivet om just narkotika som har kommit, det borde ju inrymt analys av effekten av innehav om den här kriminaliseringen är till gagn eller inte. Utredningen borde få tilläggsdirektiv här så att vi kan basera vad vi tycker på kunskap, vetande och inte tro och tyckande. Det finns mycket mer att säga här, men fru talman, jag vet inte om det här är min sista debatt i kammaren eller inte. Det vet jag först på tisdag morgon och då kanske det är för sent att säga något. Jag har suttit 27 år sammantaget i riksdagen i två omgångar. 1988 kom jag in och då blev jag ersättare i socialutskottet där jag har suttit mesta tiden. Och då, de kommentarer jag fick, det är ett fantastiskt utskott. Presidiet, ja det är två personer med olika ideologi och politisk bakgrund, utgångspunkter. Men de samarbetar jättebra. Och stämningen i utskottet är utmärkt. Som regel så arbetar vi mot samma mål, men vägen dit, där kan vi ha olika uppfattningar. Men det brukar lösa sig på ett eller annat sätt. Och jag måste säga att det är samma bild som jag kan vidarebefordra till de som kommer i utskottet efter mig. Det är just så här, presidiet, ledamöterna och sen personalen som ju lägger ner hur mycket tid och kraft som helst för att det hela ska fungera väl. Och sen kan jag också naturligtvis tillägga allt detta, riksdagen som arbetsmiljö. Alla som jobbar i olika funktioner som backar upp oss. Och så har vi ju talmän som håller rätt på oss, håller tiden och att vi inte trampar över och säger fel saker. Och så att jag avrundar det här och har dragit över tiden med den tid jag skulle ha använt på tisdag. För då blir jag mer kortfattad. Tack ska ni ha allihopa.
Tack så mycket. Och på anförandet har Karin Rågsjö, Vänsterpartiet, Jasmin Bladelius, Socialdemokraterna och Pia Stensland, Kristdemokraterna, begärt replik. Och du är förlåten för att du drog över. Karin Rågsjö, varsågod. Tack, fru talman. Jag blir lite rörd faktiskt, Barbro. Jag med, fru talman. Jag ska sansa mig. Det har jag hört talas om sedan 70-talet, Barbro. Oj, vad jag låter. Vi kanske inte har någon debatt på fredag, så jag passar på, eller på tisdag, så jag passar på nu. Vilket jobb, fru talman, ledamot Westerholm har gjort. Herregud, i riksdagen och i civilsamhället. Nu får jag skynda mig. Lyft frågor som ingen annan har gjort. HBTQ-frågorna från Socialstyrelsen och framåt. Om människors rättigheter. Oj, oj, oj. Beroendefrågorna. Så bra. Lyft frågor om äldreomsorgen konstant. Om ålderismen som vi alltid befinner oss i. Även här i riksdagen. Även om det ser ut som att det kommer lite mer äldre människor in här snart. Jag tycker du är helt fantastisk. Du är en förebild. Tack! Tack så mycket. Då går ordet till... Jag väntar med att säga något tills resten har sagt något, tror jag. Jag förstår. Vi hittar på nya regler. Ja. Då går ordet till Jasmin Bladelius, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, även jag vill varmt och innerligt tacka dig, Barbro Westerholm. Förlåt, fru talman, jag ska tala via dig. Det är svårt i den här stunden, ska jag säga. Det är okej. För ledamotens fantastiska, ihärdiga, otroliga engagemang för alla människor. Inte bara äldre, inte bara i beroendefrågor, inte bara yngre, inte bara barn. För alla människor, i alla olika sammanhang har jag sett ledamot Barbro Westerholm strida för människors rättigheter. I utskottet har vi haft en fantastisk dialog, inte minst i de frågorna som vi har haft gemensamt ansvar för. Och jag skulle inte kunna tänka mig den här mandatperioden utan ledamot Westerholm i socialutskottet. Vi har uträttat stordåd tillsammans. Du har uträttat många stordåd under din tid som engagerad i riksdagens olika utskott. Jag är helt övertygad om att du kommer fortsätta att uträtta stordåd. Och om inget annat så kommer du vara en himla blåslampa i rumpan på oss alla här i den här kammaren som ändå vill fortsätta. Stort, stort tack, Barbro, för ditt engagemang och otroligt stort lycka till i framtiden. Tack så mycket. Och då antar jag att ordet går till Pia Stensland, Kristdemokraterna. Tack så mycket, fru talman. Och tack, Barbro Westerholm. Man behöver inte säga så mycket mer efter att mina kollegor här har uttryckt precis det som jag känner. Barbro Westerholms gärning som forskare, som inom myndighetsvärlden och nu inom politiken är beundransvärd. Du sätter alltid, och inte sällan, den lilla människan i centrum och de behoven som finns för att livet ska vara bättre för andra att leva. Jag vill uttrycka min uppskattning för den livsgärning som Barbro Westerholm har gjort. Och jag tror att vi faktiskt talar för hela kammaren om de hade varit här. Att den är väldigt, väldigt uppskattad. Och jag skulle vilja önska lycka till. Men jag vet att du kommer strida mer för åldersfrågorna nu framgent. Så varmt, varmt lycka till med det. Och tack, varmt, varmt tack från djupt av mitt hjärta för allt du har gjort. Tack. Tack så mycket. Och eftersom alla andra bryter mot reglerna så gör jag det också. Och jag tänker säga att
Du, Barbro, har varit min förebild väldigt länge. Vi har känt varandra ett tag också och varit kamrater. Men du har verkligen varit en klippa och en kraft. Och jag förmodar att jag får skällning efteråt för att jag bryter alla regler. Men eftersom alla andra gjorde det så vill jag också säga det. Ett stort tack. Och nu ska du få ordet. Varsågod. Fru talman, ja, jag tycker inte om duvor. Och jag tänker inte mata några heller nu. Utan... nu går jag till en fri plattform och håller på och skriver en bok om åldersdiskriminering. Den svåraste diskrimineringsgrunden att göra någonting åt enligt Världshälsoorganisationen. Sen kan jag inte låta bli att fortsätta med detta med finansieringen av mycket dyra behandlingar. Vi måste ha en jämlik vård i Sverige och att människor som har sällsynta diagnoser och behöver behandlingar som är godkända av myndigheterna, vi måste hitta en finansieringsform för det. Och sen det här med frihet. Vi har ju inte valt att födas, men sen när vi når myndighetsålder, då ska vi vara fria att få leva våra liv som vi själva önskar. Och det är därför jag kommer att arbeta också för en parlamentarisk utredning om dödshjälp. Tack ska ni ha allihopa. Och tack, fru talman. Tack så mycket. Och då finns det inga fler talare på socialutskottets betänkande 25, en samlad strategi för alkohol, narkotika, dopning och tobakspolitiken samt spel om pengar 2022-2025. Är debatten därmed avslutad? Svaret är ja. Och då